God dricke, la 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 la. God dricke, la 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 la. God dricke, la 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 la. God dricke, la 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 la. Hej, välkommen till episode 25 och god dricka. Jag ska visa idag Nygårdna smultronsoda. Ja, alltså märkjordbär som ni säger på norska. Oh. Smaka. Oh. Så ser den ut. Mm. Ja, alltså Nygårda smultronsoda, tärningkast 3,5. Ja, Kalabajs.